Välkomna hit, kära julkonsertpublik, till våran julkonsert med julkonsertmusik. Slut era ögon och njut en härlig kväll till tonerna från detta braiga akademiska kapell. Och för mig, Gunnar Julin, blir detta min sista julkonsert. Men mer om detta senare. Nu startar vi det här. Förresten, om du har en mobil på, stäng av den på momangen. Ni andra får väl säga upp abonnemangen. Thank you.
Rösterna klingar snart smart underbart ur våra sångares munnar. Och mäktigaste munnar har ju såklart solistman Margareta och Gunnar. Men kören har också begått sin entré, visst är teknologer granna. Alla som vill får ju naturligtvis sjunga med. Jubla högt nu, Hosianna! Nu ska det tre gånger Gunnar vara. För ha, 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 det går ju så bra. För Gunnar Wennerberg och Gunnar Lundberg och jag. Thank you.
Det är Herren stark och är Herren. Det är Herren stark och är Herren. Det är Herren stark och mäktig. Det är Herren stark i strid. Det är Herren stark och mäktig. Det är Herren stark i strid. Vår härna höga och dörrarna vida. Oh,
Om en julbordet är traditionellt kan receptet vara internationellt. Kok, de kol, rök, de ål och däck de hål. Of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Trill the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. La-la-la-la-la-la-la-la. Strike the harp and join the chorus. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Follow me in merry measure. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. While we sing of Yuletide temperature. Fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Fast julen kanske inte blir snövit i år, kan vi lita på att snövit på tv består. Med toker och trötter och blyger som även får sjunga om räven som slinker ur. Thank you.
Tack kära Disney, säger vi. Nu blir det en sentimental nostalgi. Det är en snyftlåt, så snyfta du får. Med näsduken torkar du av sig, sen dina tår. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey mistletoe help to make the sea
with our eyes all aglow, we'll find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is going to spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, you en stilla natt för länge sedan, då hände något vi firar än.
Så det är lugnt med gräl och fight. Här kommer Grobes Silent Night. För musikerna här är nästa låt en riktig späkning. Försök på alla tonarter det spelar hålla räkning. Thank you.
As I sat on the sunny banks on Christmas Day, as I sat on the sunny bank on Christmas Day in the morning. I saw three ships go sailing by, go sailing by, go sailing by. I saw three ships go sailing by on Christmas Day in the morning. And who should be upon that ship but Joseph and his fair lady? And who should be upon that ship on Christmas Day in the morning? And she did sing, and she did sing, oh she did sing. And he did whistle, and she did sing, on Christmas Day in the morning. And all the bells on earth did ring, on Christmas Day, on Christmas Day. And all the bells on earth did ring, on Christmas Day in the morning. And joy that our Savior, he was born, and he was born, and he was born. For joy that our Savior, he was born on Christmas Day in the morning. Jag tar en liten paus nu, det har jag förtjänt. Och låter Rickard leda, det är ju körens dirigent. Nu är det körens tur att sjunga helt a cappella. Orkester och publik, lova nu att vara tysta och snälla. Jesus.
Att ibland få en idé och få till det som jag tycker är ett mycket bra violinsolo på en väldigt bra melodi och sen få spela in det på en CD, det är fantastiskt. Den CD:n kan ni köpa när ni går hem vid utgångarna om ni vill.
Den är gammal, vi spelar in den 2012. Men om vi har några nya gäster här som vill ha lite rolig, seriös, kapriciös, innerlig, en väldigt bred blandning av julmusik med er hem, så stanna gärna till och handla den. Den kostar bara en 100-lapp. Att satsa brett och bre på fett, det är julkonsertens arbetssätt. Här bjuds det mer än blod och svett. Här bjuds det kunglig skolballett. Thank you.
Många vet att nästa sång sjöngs av Julie Andrews en gång. Nästa generation lär istället veta att den sjöngs av vår Margareta. Harpans kraft och körens munnar, slagverk, blås och stråk förkunnar, dags för alla jular's favorit. Hjältebaritongen Gunnar sjunger, och såklart vi unnar dig var med i julens bästa bit. Amen.
stund för världen, då Guda människan till jorden steg till. För att försona världens brott och synder, för oss han Och hälsa glatt.
Jag och KTHAK har tillsammans hållit på ända sedan 2002. Men efter 100 konserter blir jag faktiskt pensionär. Er gamla dirigent ska bytas ut. Men musiken tar för den skull inte slut. Med varm hand överlämnar jag kapellet till Mats Janhagen som från den 1/1/2019 nu går in istället. Med Mats vid rodret blir framtiden fin. Men dagen är kommen för Gunnar Julin.
Hur många är här och lyssnar på julkonserten för första gången? Vi har en trogen publik där. Har vi en för första gången? Min yngsta son, dotter. Bra, Leia, och vi är vi att ni är här och lyssnar på farfar. Det är fint. Nu ska ni få hjälpa alla i publiken att sjunga. Och det är jättebra så. Det är bara fem ord. God jul i stugan ikväll. Allihopa. God jul i stugan ikväll. Och det där är på den där fina melodin My Bonnie som alla kan. Och kören introducerar. Sen kommer Margareta och Gunnar och kören att sjunga för de svåra verserna. Men när vi kommer in, då låter alltså hur då, My Bonnie? Och då låter det så här. God jul, god jul, god jul i stugan ikväll, ikväll. Kom igen. God jul, god jul, god jul i stugan ikväll. Och sen är det klart att har man sett att nu har haft det trevligt så länge så behöver man göra lite gymnastik. Så ni kan ju hjälpa kören i koreografin här. Kära Gunnar, nu talar jag jättestarkt här. Från orkester, stort tack för alla dessa år. Du har jobbat så mycket, du hade så tålamod med oss. Och du har inspirerat oss. Du är bäst och du är vår maestro. Och hur brukar han göra när vi brukar starta våra repetitioner eller när vi är duktiga? Vi ger honom en tia. Tack snälla. Tack snälla orkestern. Fantastiskt. Trevligt. Tack för tusen. Nu får vi hålla i det där i botten. Det var lite. Då ska vi se då om det går bättre den här gången.